Nästa dag kom hon in på stationen vid 9-tiden. Där möttes hon av besked att de kollat vapenregistret som visade att José hade licens på flera hagelvapen som kunde stämma in på mordvapnet. Hon bestämde sig direkt. Vi tar in honom på förhör. Någon timme senare eskorterades José in på stationen av Maria Nunes. José hade mörka ringar av sömnbrist under ögonen. Han ser alldeles förstörd ut, tänkte Lucia när hon mötte hans trötta blick i det lilla förhörsrummet. Maria Nunes var också där. De ställde många frågor, både om hans och Samantas relation, vapeninnehav och hans egna förehavanden vid tidpunkten för försvinnandet. Ni tror väl för helvete inte att jag har mördat henne? Hade ni skött min anmälan om försvinnande, hade hon kanske levt idag? Han skakade i hela kroppen och tårar rann ner för hans kinder. Vi tror väl ingenting just för närvarande. Vi tar om några detaljer. När märkte du att hon försvunnit? Hon var inte hemma på kvällen när jag kom från vinmässan på fastlandet den 23. Jag anmälde det nästa dag. Men reaktionen här, jag fick tjata om och om igen. Han slog ut med armarna i en förtvivlad gest. Lucia antecknade. Avvaktade innan hon ställde nästa fråga. Vad tror du hände då? Fanns det någon som skulle vilja henne illa? José lugnade sig något innan han svarade. Det finns ju en hel del rasism här på ön. Jag kan tänka mig att alla inte uppskattade att jag gifte om mig med henne. Några hot? Inte hot, men hennes bil blev rispad med rasistiska ord vid det tillfället. Anmälan? Han tittade uppgivet på henne. Vad skulle det tjäna till? Jag tyckte nog vi skulle anmäla, men Samantha var helt emot. Vi lackade om bilen bara. Herregud, tror ni att... Han slog händerna för ögonen.